Programmet presenteras av City Helsingborg och City Landskrona. I veckans program kan du höra mer om de mystiska knivattackerna i Helsingborg och höra polisens teori om bowlinginbrottet. Välkomna till veckans blåljus. Vi kommer börja med några övervakningsbilder från Olympia Bowling i Helsingborg. Vad man inte ser på de här bilderna är att de här killarna stjäl ett kassaskåp som sen hittas i Malmö. Bilderna är tagna i sekvenser så det hoppar lite. Vet du någonting om vilka de här killarna är? Då måste du ringa till polisen på 114 14 eller tipsa polisen.skane@polisen.se. Göran, jag vet att du har lite av en teori här. Ja, alltså den är liten, men det är en teori. Att, förra sommaren i maj så var det ett rån mot Olympia Bowling. Och för ett antal år sedan så var det liknande kassaskåpskupp mot dem också. Men det är just det förra året, så det ärendet trängde jag in ganska mycket i, för att det var ett annat tv-program som var väldigt nyfikna på det. Och då fick jag en bestämd känsla av att man på något vis kände till stället när man kom dit. Det var inget tillfälligt att man hamnade just där. Och jag får lite av samma känsla den här gången. Mm. Så att min lilla teori är att de som gör det här brotten, de här brotten, de har varit där tidigare. De kan ha. Vad är det för sekvens? Det är någon speciell sekvens? Ja, där är bland annat en sekvens när en av killarna tar vad jag uppfattar som nycklar och lägger ner i en låda. Först har de kommit upp och sen kommer de ner. Och det är precis som man vet var de ska ligga. Och det får mig att känna att det är någon som har jobbat där, jobbar där eller brukar vara mycket där eller så, som känner till lite av hur det går till. Den känslan får jag. Men jag kan inte bygga den på någonting starkare än så, men en bestämd känsla. Mm. I förra veckan kunde 24 HD berätta om en 17-årig kille som blev helt oprovocerat knivskuren i armen. Och i lördags kom en ny liknande anmälan in till polisen. Det gick helt vanligt att titta på min mobil, så säger jag när jag var där nästan inne i tunneln att jag hade tog upp någonting och skärde mig med det. Och sen efter det så bara sprang han iväg. Det var för lite mer än en vecka sedan som 17-åringen vandrade genom gångtunneln mellan Rosengården och Adolfsberg i Helsingborg. Någon kom joggande från andra hållet och enligt 17-åringen blev han plötsligt helt oprovocerat knivskuren i armen. Hur väl såg du honom? Alltså, jag inte så väl, men jag såg att han kom långt ifrån, men jag tänkte inte på att han skulle göra någonting. Men han hann se att mannen var lång, runt 1,90, hade svart lång jacka med huva, gråa mysbyxor och en halsduk runt ansiktet. Vem tror du är det som har gjort det här? Ingen aning. Jag har inga fiender. Jag vet inte, alltså, det kan vara vem som helst. Det finns ingen som skulle kunna vara arg på dig eller så? Nej. Det är du säker på? Ja. Och i lördags hände det igen. En ung man påstår att han helt oprovocerat blivit slagen och knivskuren två gånger i kinden i ett område inte långt från gångtunneln. Det hände däremot tidigt på lördagsmorgonen och signalementen är olika. Ja, alltså här Göran, måste man ju börja med, är det samma gärningsman? Nej, alltså man får nog börja med att säga nej. Ja. Och sen får man lägga till att det kan vara det. Därför att nu har jag inte så mycket material att gå på, för det finns inte så mycket just nu. Alltså typen av brott, det vill säga plötsligt kommer på och använder då kniv och sen försvinner, det sägs inte mycket. Det tyder på att det skulle vara samma. Sen finns det några små fragment av uppgifter i anmälan som jag tycker kanske skulle kunna störa ut varandra. Men vi får väl vänta lite grann och se vad som händer i början av utredningsarbetet. Mm. Den här killen, tycker du det låter trovärdigt att det är helt oprovocerat? Ja, absolut. Alltså, vi har ju ingen anledning att misstro någon som gör en anmälan om det, den här typen av brott. Det finns ju ingenting som pekar på att det skulle vara fel. Konfirmeras ju dessutom på något sätt av ett andra brott, ju, att den typen av brott är på gång.
Men ska man vara lite rädd här om det är en galning som går lös? Och nej, alltså det där får man ju passa sig väldigt noga för att så är det ju inte. Detta är ju ett otäckt brott, ett mycket otäckt brott. Och det är möjligt att det kanske skulle kunna inträffa igen. Men man ska nog inte blåsa upp någon stämning kring det. Utan, så man behöver inte vara orolig om man bor i det här området? Nej, så, nej, det tycker jag inte. Man kan vara försiktig möjligtvis. Mm. Men jag tycker man ska vara det alltid, för det finns ju alltid olika människor. Vi skulle kunna ta upp i det här programmet varje vecka 2, 3, 4 händelser från den gångna veckan som är jätteknepiga och jättekonstiga. Folk som viftar med vapen och allt möjligt. Så att detta är på något sätt en del av vardagen. Men visst, en viss försiktighet. Men det är lite annorlunda ändå att man helt oprovocerad. Absolut. Ja. Och det var allting för den här veckan. Tack så mycket för att ni tittar på oss. Välkomna tillbaka nästa vecka. Hör gärna av er till oss. blaljus@24hd.se. Tack så mycket. Programmet presenteras av City Helsingborg och City Landskrona.